Ska du få vara med oss? Ja. Are you? My partner, How are you? Good, jag är så jävla taggad. Taggad. Farlig. Farlig då. Fler stora namn. Hur känns det här välgörenhetsprojektet då? Helt okej skulle jag säga. Jag är väl glad att du är med. Ja, det är jävligt kul att vara med. Vi har ju vunnit den här serien några gånger nu, jag och Frost. Så jag tar alltså Frost-skor. Mini-Frost. Ingen press. Nej. Jag har inte gymmat idag. Och jag har spelat riktigt mycket på de senaste 5 veckorna. Så det kommer gå bra. Mr. Force, då börjar vi. Vi vann lotten. Du tar 95% taktiken. Ja, let's go. Ja, vi hälsar välkomna till dagens seriematch. Vad har du förväntningar på denna matchen? Nej, det ska bli kul att se Peppe spela. Jag tror ju inte riktigt att han är på rätt nivå. Nej, precis. Patrik är ju som sagt den felande länken. Det vet vi ju båda innan vi har sett den här matchen. Exakt. Men det, trots allt ska det bli intressant att kolla. Jag tycker faktiskt det ska att det vi... bli. Vi hoppar in. Precis. Vi hoppar rakt in. Ja, vi ser här. Vi spelar alltså på Every Paddle. Göteborg, va? I Mölndal, Göteborg. Just det. Johan Fors börjar serva. Sten håller boll i mitten. Och första bollen hittar ut. Bra volley. Ja, precis. Alltid succé när Patrik inte rör bollen. Oj, här har vi en highlight. PP testar alltså sin stoppbollsförmåga och alltid gott när den sitter tidigt i matchen, eller hur? Verkligen. Man vill ju alltid liksom få in den i början. Stabilt första game här. Bajara som sitter. Motståndet här kan ju inte så mycket. Nej, inte om på backhand Westlin, en rutinerad spelare från Göteborg. Spelar mycket tävlingar. Och en tiki-taki. Man skulle kunna tro att det är Pepe som har redigerat den här, eftersom att han har tagit med bara highlights. Faktiskt, när du säger det så misstänksamt. Ja, det flyter på här. Och Oj. Wow. Lite VPT-inspirerat av Johan Fors. Verkligen. Johan Fors, topp 15 i Sverige. Ja, han har ju haft ett bra år. Han är stora namn. Johan laddar Bajara och den sitter perfekt i mitten. Och det är en bra lucka där. Underbara poäng av Johan. Tur han har. Motståndet här är ju alltså det laget som vann division 1. Okej. Och blev uppflyttade till elitserien här på just det. Göteborgs största seriespel. Wow, jajamän. Bra sett Johan. Ja, det samma. Du bär mig. Jag har ingen touch kvar. Känns som att jag har tappat den på Ullared och gått vilse 2 gånger. Kolla kicken. Kolla. Kör en old school vlogg här. Seriematchvlogg. Det är nästan så jag ska ta över kameran. Du borde faktiskt filma ett par game, kan du göra det? Borde filma. Inte så här kan du filma. Du borde faktiskt filma. Okej. Okay. Ja, det var ett bra första set, flöt på. Passar jag också på att ta lite vätska. Andra set igång och Johans bössa. Ja, ja, den är ju minst laddad. Den är lika laddad som första set i alla fall. Ja. En ramträff från Pepe där som blir ett farligt spel och vi är lite i en volleyduell här. Oh. Tiki tiki taki. Släpper ner den, går på en backhand Bajara. Spelar vårt. Dubbelfattad kanon. Bollen står och väger och till slut så kommer det ett litet misstag. Man ser att de försöker driva spelet mycket på PP på förhandssidan. Vilket man kan förstå, såklart. Vilket man kan förstå. Ja, absolut. Det hade jag också gjort. Johan lägger ner den väldigt fint. En lite hög boll i mitten som kommer ut tillräckligt högt för att Johan ska kunna göra någonting bra av den. Och oj, en fin utmaning av Pepe där. Det blev för snett. Som sagt, man skulle kunna tro att det är han som har redigerat och valt ut sina egna highlights. Men så är ju inte fallet. Nej, så är det. Johan kliver in så bakom. Och det är en fin passering fint där av Estin. Men Johan hittar över den på något sätt. Bollen kommer ut igen. Bra lob. Persson springer fram. Johan boostar igen. Block ner. Och sen så finns det läge att avgöra. Nej, de räddar den också. Johan laddar långt bak på banan. Går på fake. Westlin. Ner till Johan igen. Och han kan passera. Vilken fin boll. Vackert. Fin boll. Också bra försvar.
De försvarar sig bra. Jag vet Johan också att strategin i den här matchen var att, oj, fantastiskt block. Verkligen. Alle Galan och Johan Forsson. Väldigt galant. Strategin var ju att vid höga lobbar skulle PP kunna kliva fram långt på nät och därifrån bara blocka smart. Spelet. Smart. Bra strategi när man kanske är lite svagare på forehand. Verkligen. Där vill han lite mycket. Ja. Jo, så blev det bra. Jag tror att det var ganska många sådana poäng som kanske inte var med. Och där ser vi även en forehandvolley som sitter i bakglas. Och till break. Känner igen han lite mer. Känner igen han lite mer där nu, PP där. Ja. Amen. Man blandar och görs. Tur Johan finns här. Ja, vi är tillbaka. Vet du vad det står? Fortfarande andra set här. Två lika i andra set. Johan höjer lite tempot. En smash som inte riktigt hittar ut. Oj, en vacker passering. Tittar mot kameran och hoppades att den skulle vara det. På bild. Kicken som filmar gör ju ett exemplariskt jobb här med kameran. Stoppas försök från PP där. Misslyckades lite. Lob på Johan. Båda kommer fram på nät. Och en bachada hårt mot backen. Så här vågar man göra när man har han med sig. Johan. Du sätter upp du. Sätter upp alla viktiga bollar. Johan är en av få som kan relatera till gravida kvinnor. På vilket sätt då tänkte du? Att han har gått och burit på mig nu. Ja. Kanske ett par månader. Men. En timme i alla fall. Så. Bara sjuk kvar, bara sjuk kvar. Hold on. Här kör vi, stabilt. Ja, det märks att man inte har spelat på tag, men det är både kul och frustrerande. Men det är det som är roligt med seriematchen nu också, att varje set är värt två pinnar. Så vi ska inte tappa tredje, eller hur? Let's go. Kör vi. Saneringen så snabbt i alla fall. Skicka upp den högt och sen gå. Exakt. Tröjbyte inför tredje. Ja, det är bra. Och parallellt med den här matchen så spelar Hamme Golestan med Paul Robinson på andra banan mot Per Hjalmarsson och Adam Knutsson Sundblad. Många bra matcher igång på tisdagskvällarna. Och vi fick rapporter om att det blev vinst för Mr. Golestan. Kul. Men det är ju i de sanktionerade tävlingarna som det gäller att vinna. Såklart. Inte bara på seriematcher. Det är bra träning. Too late! Too late! Enda gången jag springer ut är när jag ska hämta kulorna. Set 3 igång och man spelar ju 2 poäng per set, vilket gör att tredje set också är viktigt. Okej. Okay. Backhandvolley som nästan hittar ut, den sitter precis. En rak bachada från Pepe där. Ganska fin. Ska väl ha. Kan ju motståndarlaget slappna av lite mer här och gå för, gå för sitt spel. Just det. Pepe försöker knacka ut bollen trots att han är långt, långt över nät. Men han lyckas inte riktigt. Pinsamt. Han lyckas inte riktigt. Lite pinsamt faktiskt. Hög lob rakt. Och Sashon springer fram. Blockar slagen och vinner poängen. Gameplanen håller ännu. Precis som de pratar om. Lobbar. På PP igen. Lobb tillbaka fram på nät. Och blockar in den i mitten. Ja, chansen. Men misslyckas som så ofta. Det måste man våga göra. Så länge tanken är god så behöver man inte utföra något alltid sitta. Håller med. Och det är en exemplarisk volley av Johan och som var. Det blir vinst. Ja, stort grattis. Bra jobbat. Johan leder serien. Team. Nej då, det var kul. Det var jävligt kul. Fan vad gött det var igång igen. Nu ska jag inte resa på 4 eller 5 veckor. Nu ska jag fan bara spela padel. Tisdagar 19.00 här på OB. Vi ses där. Då har Johan show. Och jag bjuder på Clean Active. Koffeinfritt. Sockerfritt. Mycket bra. Mycket bra. Tack för att du filmar. Det är lugnt. Ta bort den här fattiga kameran. Akta på jag ska dra. Tack för idag. Bra Pepe, boll idag. Får jag se ett trick här nu då? Han vill att jag ska byta ben, han vill ha content du vet. Exakt. Värmargå. Ska du stå där eller ska du stå där? Ja, 100% idag. Asså? Nu ska vi dra till norra Göteborgs bästa ställe.
hugger vi in. Kan du inte bara säga till dem att de inte ska glömma att prenumerera? Prenumerera och likea. Exakt. Prenumerera. Gör som här nu.